Ja, hej. En del av er kanske har sett i programmet att det står två namn på den här presentationen. Men jag är ju ensam fram och det beror på att min kompanjon Magnus, han jobbar från Filippinerna. Så, hörs det bättre. Så jag tänkte försöka ringa upp honom på slutet sen så ska vi se om vi kan prata lite med honom också. En kort presentation av oss då. Jag heter som sagt Tobias Åhlund. Civilingenjör i datateknik från Linköping. Jag har jobbat i IT-branschen sedan 2002 och med systemutveckling i ungefär 10 år, lite drygt. Sedan 2010 så jobbar jag i mitt egna företag som heter Vintrex och då med fokus på systemutveckling. Tidigare innan jag startade mitt egna företag så har jag jobbat med applikationsdrift och systemutveckling och lite allt möjligt inom IT-branschen faktiskt. Sen har vi Magnus då, min kompanjon. Så, är det bättre? Okej. Han har jobbat inom IT-branschen sedan 98 och arbetat väldigt länge med systemutveckling, då, drygt 15 år. Han började 2008, startade sitt företag som heter HMX, eller hette HMX Sweden. Och numera har han flyttat utomlands och hans företag heter Unilip Limited då. Även hans fokus är legat på systemutveckling. Han är även certifierad Scrum Master som är en sorts coach kan man säga för utvecklingsteam som jobbar enligt Scrum-metodiken. Vårt ämne för dagen är alltså outsourcing av systemutveckling och dess fallgropar och möjligheter. Jag tänkte börja med att behandla detta ämne lite generellt för att sedan berätta om min och Magnus resa som börjar någonstans där i mitten av 2010 och pågår än idag. Jag antar att alla här inne har hört talas om outsourcing i allmänhet och kanske även av IT i synnerhet då. Några kanske till och med egna erfarenheter och då hoppas jag att vi kan få lite erfarenhetsutbyte senare här idag. Outsourcing som vi känner den idag, den tog fart på allvar i början på 90-talet och byggde på tidigare idéer då om att man skulle fokusera på sin kärnverksamhet. Och några vanliga orsaker till outsourcing. Då. Från början var det väl kostnadsbesparingar som var den drivande kraften bakom kan man väl säga. Men nu på senare år så har man även upptäckt att man kan lösa svårigheter genom att hitta rätt kompetens med outsourcing. Man kanske vet vad man behöver men det är svårt att få tag på personer som har den kompetensen. Det kan även vara så att man vill frigöra interna resurser som ja, personal, kapital eller vad som helst för att till exempel använda dem till forskning och utveckling istället för den dagliga driften. Sen kan det även vara så att man vill få tillgång till expertkompetens som man kanske inte har eller kanske inte ens ska ha internt. Och så kommer vi då in på outsourcing av systemutveckling. Traditionellt så systemutveckling var lika med vattenfallsmetoder, det vill säga att man har väldefinierade faser i sitt projekt där man börjar med att spesa vad man ska ha, sen gör man en design och sen implementerar man och sen till slut så blir det förhoppningsvis ett färdigt system. Då. Och det här passar ju ganska bra när man har outsourcat sin IT för då kan man göra en specifikation och lämna till leverantören. Ibland är det ganska mycket arbete med att skapa den här kravspecifikationen. Det kan ta flera månader och sen lämnar man över den till sin leverantör. Och sen levererar leverantören ett system. Och när systemet är levererat, då är vi färdiga. Eller? Nej, det är inte riktigt så. En nackdel med vattenfallsmetoden är att ofta går lång tid mellan arbetet med kravspecifikationen och leveransen. Och det kan ju vara saker som har ändrat sig sedan dess. Det kan vara nya förutsättningar, nya krav på systemet. Och det gör att det är svårt att, när man arbetar då enligt vattenfallsmetoden så är det svårt att anpassa sig efter de här förändringarna. Det medför oftast en massa merarbete om man då ska ändra på saker som man kanske har tänkt ska fungera på ett visst sätt. Men sen ändrar man sig och vill ändra på de funktionerna. Under senare år har det visat sig att så kallade agila metoder fungerar mycket bättre än när man håller på med just systemutveckling. Den mest kända av dessa är nog Scrum tror jag, men det finns även andra som extremprogrammering eller XP
DSDM och Lean Software Development. Och just Lean har ju sina rötter även inom produktion där man arbetar med liknande tankar och idéer. Vad är då agila metoder då? Jo, en viktig del av många av metoderna är att man arbetar med korta iterationer eller utvecklingscykler. Och det innebär i praktiken att man släpper nya fungerande men kanske inte kompletta versioner av sitt system ganska tätt. Ibland så ofta som varje eller varannan vecka. Tack vare det kan man fånga upp och agera snabbt på förändringar och göra justeringar redan på ett tidigt stadium. Och när en ny version är klar då, så utvärderas den av alla inblandade i projektet. Och det är alltså projektledare, användare, utvecklare, ja, vad ni vill som är inblandade i det här utvecklingsprojektet. Och för att man ska lyckas med det så kräver ju det att man har en tät kommunikation med varandra. Det ställer ganska höga krav på kommunikationen inom projektgruppen. Och resultatet när man lyckas med det här, det är ofta att systemen blir ganska väl anpassade till användarnas behov. Det är ju inte alltid så att system som finns där ute är gjorda för användarna. Men det kan även bli svårt att upprätthålla den här kommunikationen när man jobbar med outsourcing. Kommunikationsvägarna. När det gäller traditionell vattenfallsutveckling så är det ofta så att man har sin beställare som lämnar en specifikation till leverantören och sen levererar leverantören ett system tillbaka. Jämför man det med ett agilt projekt så ser det ofta ut på det här sättet. Att alla inblandade kommunicerar med varandra hela tiden. Idealt så skulle alltså alla projektdeltagare sitta i samma rum. Men det är inte praktiskt möjligt i de flesta fall. Framförallt inte när man outsourcar till andra länder. Här har vi alltså en motsättning mellan agil systemutveckling och som är det moderna sättet och outsourcing eftersom den per definition gör att man befinner sig på olika ställen. En annan sak som kanske är självklar men ändå värd att nämna det är att man kan råka ut för kulturella skillnader när man outsourcar till andra länder. Det kan till exempel vara synen på vad en deadline är, om den är fast som vi är vana vid eller om det kanske är mer ett riktmärke för när man bör vara färdig med någonting. Sen kan det också vara så att man inte vågar säga till om man inte förstår någonting eller om någonting inte har gått som man tänkt sig, för man är rädd att tappa ansiktet. Även här kommer ju förstås kommunikationen in i bilden och det underlättar ju då att ha en beställare eller projektledare som är van att jobba på det här sättet. Och med det sagt så tänkte jag nu gå över till att berätta om mina och Magnus erfarenheter inom det här området. I mitten på 2010 så började vi arbeta tillsammans med VAS i våra respektive företag som jag pratade om tidigare. Med tiden upptäckte vi att det gick ganska bra det här och vi behövde utöka för att orka med att leverera det som vi hade tänkt till våra kunder. Det ledde till att Magnus anställde en person 2011 som han har jobbat med tidigare och även ytterligare en person under 2012 sen. Så gick tiden där då och vi kämpade på som tidigare men vi kände någonstans att arbetsbelastningen blev ett hinder för oss att producera i den takt vi hade tänkt. Det största problemet var att hantera topparna som blev under vårt arbete då. Och då hade vi förstås kunnat anställa flera men av olika anledningar så kändes inte det rätt just då utan vi ville inte det helt enkelt. Och då kommer vi fram här längre fram i tiden. Under 2013 så började tankar formas om att vi skulle ha ett distribuerat utvecklingsteam. Och med distribuerat alltså utspritt över geografiskt. Och då hade vi tänkt att vi skulle ha oss två som erfarna utvecklare och som kvalitets- och kundansvariga. Och även coacha de här andra utvecklarna som vi hade tänkt oss att rekrytera. På det sättet hade vi tänkt oss att vi skulle kunna leverera mer utan att öka arbetsbördan för oss själva. Tankarna låg hela tiden i bakhuvudet. Under våren 2014 då så bestämde vi oss för att göra första testet av de här idéerna. Det ledde till att vi startade en rekryteringsprocess då för att till att börja med göra ett mindre projekt åt en kund. Vad får man då tag på kompetenta resurser kan man ju fråga sig. Ja, det finns en uppsjö av webbplatser där man antingen kan lägga ut projekt eller annonsera sin egen kompetens.
Och vår strategi var ju då att rekrytera en kompetens som vi såg att vi hade användning för att få lite längre sikt. Snarare än att bara få tag i folk till det aktuella projektet. Och det gjorde vi genom att lägga ut jobbannonser på Elance, som numera heter Upwork. Vi riktade även främst in oss på filippinska utvecklare eftersom de normalt är duktiga på engelska, vilket förenklar saker och ting avsevärt. Efter ett antal intervjuer via Skype då så hade vi fått ihop ett team på 3 utvecklare och en administratör. De var utspridda över Filippinerna och då tänkte vi att arbetet kunde börja. Första tiden gick det bra och arbetet fortskred, men efter ett tag så började vi märka av en viss tillbakagång både när det gällde kvalitet och leveranssäkerhet. En av utmaningarna här var ju framförallt att vi hade en 6 eller 7 timmars tidsskillnad beroende på om det var sommartid här eller inte. Så när vi började jobba på morgonen, då var deras arbetsdag nästan över. Och det innebär ju förstås svårigheter då att upprätthålla den här täta kommunikationen som jag pratade om tidigare. Och dagliga morgonmöten för att planera arbetet, det gick ju inte att ha då, för deras arbetsdag var i princip över när vi kom till jobbet på morgonen. Det innebär ju att vi fick ha dem då i slutet på deras arbetsdag. Och nackdelen med det var att man ibland hade svårt att komma ihåg vad vi hade bestämt dagen innan. Det var ju även så att om man råkade ut för följdfrågor på någonting så fick man vänta till dagen efter när vi hade nästa möte för att kunna fortsätta sitt arbete. På fredagen hade vi även helgen emellan som inte direkt hjälpte till då, utan snarare tvärtom. Det fanns även en del rent tekniska problem som dålig internetuppkoppling som medförde att de dagliga mötena inte alls gick att genomföra ibland. Och det är ju förstås inte särskilt bra. Och sen händer det ibland att man skyllde missade deadlines på just sådana saker. Och ibland var det vissa som inte gick att nå på flera dagar och det funkar liksom inte. Så vi hankade oss fram ett tag på det här sättet, men sen så insåg vi inte att det var hållbart och att fortsätta. Och tanken med det hela var att vi skulle kunna producera mer, men nu hade det istället blivit tvärtom eftersom vi ibland fick gå in själva och lösa saker som inte hade blivit gjort eller ja, som inte var rätt helt enkelt. Så kom det så då att Magnus började fundera på att flytta utomlands. Det hade legat i bakhuvudet på honom under ett antal år. Av olika anledningar så passade det bra in i hans livssituation då, just då i slutet av 2014 när vi är framme på nu. Han gjorde sig av med allt här hemma och styrde kosan mot Indonesien och Jakarta. Och anledningen till att han hamnade där var att han hade bekanta på plats där som kunde hjälpa honom igång med sitt nya liv här då. Efter ett halvår i Jakarta så åkte han vidare till Thailand och Chiang Mai. Och Chiang Mai är Thailands näst största stad, beroende på lite hur man räknar. Och det har blivit en samlingsplats för så kallade digitala nomader som är sådana som jobbar i vår bransch men inte har ett fast driftställe, utan man reser runt och jobbar där man känner för det i princip då. I och med flytten då till Sydostasien så hamnade han i samma tidszon som våra utvecklare och det underlättade en hel del. Arbetsledningen blev mycket lättare då när han kunde ha möten varje morgon för att planera arbetet. Även om det gjorde stor skillnad så drogs vi fortfarande med problem med dålig internetuppkoppling och att folk inte gick att få tag på ibland och sådär. I december 2016 då, så var jag på besök hos Magnus i Chiang Mai och då hade vi tänkt att utvärdera vår verksamhet men även dra upp riktlinjer för framtiden. Och resultatet att det blev till slut att Magnus flyttade till Cebu City i Filippinerna där våra utvecklare bor. Tanken på sikt är även att vi ska etablera någon sorts kontor där för att de ska kunna sitta tillsammans och ja, ha bra tekniska förutsättningar helt enkelt. Och i dagsläget så består teamet av Magnus och 5 lokala utvecklare som arbetar tillsammans från samma ställe varje dag. Och det tillfälliga kontoret inhyser det hus som Magnus hyr och bor i. Och Filippinerna här har även ett ganska stort kontaktnät i Cebu City. Så med hjälp av det så kan vi förhållandevis enkelt utöka personalstyrkan om vi skulle behöva det. Och fördelen med att göra det via deras kontaktnät är ju förstås att vi får in resurser på rekommendation eller referenser snarare än att försöka rekrytera någon som vi inte känner till sedan tidigare. En av utmaningarna som vi inte kommer ifrån är tidsskillnaden.
Det kräver ett visst mått av planering för att inte effektiviteten ska bli lidande av det här. Vi vill ju som sagt försöka undvika att folk sitter sysslolösa för att det kommer fram saker som inte vi har tänkt på eller man har frågor helt enkelt. Ett sätt att angripa det är att Magnus och jag försöker vara flexibla när det gäller arbetstiderna, och det går ju ganska bra eftersom vi är egna företagare. Ja. Ja. Nej. Just Filippinerna har ganska generösa regler för visumregler då. Om man kan visa att man har inkomst i landet. Det finns ju andra länder som är betydligt svårare då, men ja, precis. Och problemet i Thailand är ju att man får inte äga någonting i princip heller som utlänning, utan det måste alltid finnas en thailändare med i bilden då. Ja, de har lite bättre regler där faktiskt, har de. Man måste ha en filippinare med, men du kan äga majoriteten av företaget själv där. Ja, det är en del av anledningen då, för han har ju liksom försökt att hitta det ställe som funkar bäst. Och sen anledningen till att han hamnade på Filippinerna var ju att vi hade de filippinska utvecklarna. Och de är duktiga på engelska där framför allt då, så det är lätt att jobba tillsammans med dem. Till skillnad från Thailand där det är inte särskilt många som pratar bra engelska. Så, då tänkte jag försöka ringa upp Magnus här och se om det funkar. Klockan, det är 6 timmar nu när vi har sommartid, så klockan är ju strax innan 8 på kvällen. Ska vi se så inte rasar något där. Tappar bort muspekaren. Där. Ja, eller liknande tjänster. Vi använder mest Skype faktiskt. Se om han svarar. Ja. Hej Magnus. Hej. Hör du oss? Eller mig snarare. Jajamän, det gör jag. Hör du mig? Ja, ser dig också. Ursta. Jaha. Så du står och pratar där, du. Ja. Hur är det i Sebo då? Ja, här är det ganska lugnt. Klockan är snart 8 på kvällen, så att jag sitter här själv och jobbar lite. Ja. Dina utvecklare har gått hem. Inga anställda. Nej, ja, de har gått hem för dagen. De jobbar till 6 på eftermiddagen då, och sen går de hem. Ja. Vad skulle du säga då? Vad skulle du säga de främsta möjligheterna med att outsourca systemutveckling utomlands då? Ja, det de flesta tänker på är väl möjligheten att få en lite mer kostnadseffektiv utvecklingsprocess, antar jag. Och det kan man såklart få om man lyckas besegra alla utmaningar. Men i övrigt så är det ju för mig personligen lite trevligt miljöombyte, få lite utbyte av kultur och så vidare. Men det är väl det är framförallt kanske kostnadsmöjligheten som är det man tänker på. Men det finns ju andra lite roliga saker, och det är ju möjligheten att få jobba med människor som har lite annan bakgrund än vad vi har. Man har ju möjlighet kanske att hjälpa någon som kommer från lite tuffare förhållanden och få dela med sig av den erfarenhet jag har från utveckling från Sverige. Så att lite utvecklingsmodeller och erfarenheter utbyter helt enkelt. Och sen får man ju tänka på också att det finns ju möjlighet att rekrytera globalt över hela världen om man är beredd att jobba med distribuerade team där utvecklarna sitter utspridda. Men det har inte vi valt, utan vi sitter tillsammans på kontoret här.
Ja. Har du några fallgropar då, som du vill lyfta fram inför publiken här? Oj, oj, oj. Ja, nej, men det uppenbara är ju såklart tidsskillnaden, vilket kan vara lite av en utmaning, men är man bara flexibel och med arbetstiden lite grann och planerar i förväg, så är inte det några problem. Jag ser det faktiskt ofta som en fördel. Det är rätt så skönt att under förmiddagen här, medan ni ligger och sover, har natt i Sverige, så har vi möjlighet att driftsätta och få lite gjort till ni vaknar upp och det är dags att testa och ge feedback. Så att, det är ingen stor utmaning, ser jag. Däremot är ju tekniken här i Filippinerna och framförallt då där jag sitter, den är ju lite en utmaning. Infrastrukturen är inte som vi är vana vid och väderförhållanden kan ju också ställa till det lite. Så el och internet, det är väl de stora problemen. Men även där går det ju att planera. Det går att få bra internet, fiberkoppling här också. Så att det ser ju jag till att ha på kontoret där vi jobbar. Däremot folk som jobbar hemifrån, det är lite si och så med uppkopplingen. Och mobilbredband kan man ju ha som backup. Men när det gäller elen, ja, det är väl samma sak där. Man får hålla lite koll på schemat, för det mesta elavbrotten är schemalagda och planerade. Så då får man ju anpassa sina möten därefter och kanske vara flexibel och byta arbetsplats för ett par timmar eller en dag. Så att, det är väl de stora grejerna. Och det är klart att det finns lite kulturella skillnader, men också helgdagar får man ju tänka på. Att, jag går ju på Filippins schema här för mina anställda, men mina kunder har ju ett annat schema när det gäller helgdagar. Så det är klart att det kan krocka lite, men det är små grejer som går att rätta till bara man kommunicerar ordentligt. Ja. Så det. Ja, det. Ja. Var det kvar i Sverige? Vi har ju provat på det. Ja, det funkar. Det gör det. Men man drar sig lite för det. Eller jag gör i alla fall. Och väljer lite enklare projekt. Saker som är lätta att förstå och förklara. Och mer fristående. Men den här uppsättningen så har vi ju möjlighet att faktiskt driva projekten från båda hållen, så vi kan ha även, jag menar, Tobias utvecklar ju också, så vi kan ha utvecklare i mer komplicerade projekt både i Sverige och här samtidigt. Det tycker jag är svårare med lite mer komplicerade projekt, men självklart, det är som vanligt, handlar om kommunikation och att man har någon erfaren som man har bra kommunikation med, som man minskar missförstånden. Så att, självklart är det möjligt. Det finns många som gör det. Men det här fungerar bättre för oss i alla fall i vår erfarenhet. Ja. Ja. Hörde du, Magnus? Ja, jag hör och det kan jag absolut hålla med om. Och även där är det ju stor skillnad för mig. Nu är ju jag utvecklare själv och på så sätt så kanske jag har lite lättare att genomskåda och följa upp med utvecklare även på distans. Att se att de förstår och faktiskt producerar hela tiden. Men det är en stor skillnad. Det är väldigt stor skillnad sen jag flyttade hit och kan jobba fysiskt med teamet, just de bitarna, att man ser liksom om de förstår, och man kan ju bara slänga iväg en liten fråga rätt över bordet och höra hur det går och om det är någonting de behöver hjälp med eller någonting.
Och även, jag menar, det är inte bara vi som sitter tillsammans. Tidigare hade ju, satt ju alla utvecklare och jobbade hemifrån, utspridda. Så att, jag menar, det är ett helt annat teamarbete nu där man faktiskt kan hjälpa varandra och stötta så för att överbrygga. Men helt, helt rätt, det, just den delen av kommunikationen är definitivt en utmaning. Ja. Hör du? Jag hörde någonting om rekrytera folk i Filippinerna. Hur svårt var det att rekrytera folk i Filippinerna? Det är faktiskt inte så svårt. Just när det handlade om som våra första team där folk jobbade hemifrån, distribuerade team. Där finns det riktigt stora sajter, onlinejobs.ph till exempel, för att rekrytera folk. För de vill ofta jobba hemifrån och de är ganska vana med distansarbete. Så att den biten var ganska lätt. Och givetvis gjorde vi ju lite intervjuer, Skype och kanske programmeringstester och sådär. Men de flesta jag rekryterar nu gör jag ju första hand via mina befintliga utvecklare som jag litar på. Rekommendationer från dem, vänner och så vidare. Men det är faktiskt inte så svårt att hitta folk och rekrytera. Det är det inte, men viss kompetens är det svårt att hitta här, som vi kanske har hemma. Vissa programmeringsspråk eller ramverk eller någonting. Ja, har vi några fler frågor till Magnus medan han är kvar? Hur varmt är det? Det är varmt. Fast... Ja, vad är det för temperatur? Just nu är det ju kväll, det är klockan 8, så nu är det bara 28 grader. Men jag bodde i Thailand innan och där tycker jag att värmen var mer hanterbar. Det var varmare när man tittar på termometer, men det känns inte så. Här i Filippinerna är det mer påtaglig värme. Men det är inte, det är väl ja, kanske 35 grader på dagarna eller någonting just nu. Men värmeperioden är på väg att komma. Så det är lite annorlunda. Längtar du hem, fick vi en fråga. Nej, faktiskt inte. Jag trivs väldigt bra här. Jag längtar inte hem, inte. Det gör jag inte. Jag tror, skulle jag inte göra det här utan ta en anställning, då skulle jag nog leta efter ett jobb jag kan utföra på distans och hålla mig på den här sidan världen ett tag till, tror jag. Ja, vi hade en fråga till där, tror jag. Hörde du? Nej, kan du sammanfatta lite? Jag hörde inte allt. Vad var den största överraskningen för dig när du kom dit? Var det kulturen eller var det att de inte lyssnade på vad du sa? Eller vad var det för någonting? Ja, det var en rätt bra fråga faktiskt. Jag gjorde ju det redan innan jag kom hit, just när det gäller utvecklarna. Så hade jag jag anställde en tjej, det första jag gjorde som hjälpte mig med övrig rekrytering och rutiner och sätta lite företagsskulder och sådär. Så hon var lite guide där och presenterade både mat och kultur och vad man ska göra och hur man ska bete sig. För hon var lite mer västerländsk i sättet. Men absolut, nu har jag varit borta så länge så nu har jag ju nästan glömt det. Men det är skillnad. Här i Filippinerna, det är inte så... Det är inte så, de håller inte på tider på samma sätt. Det är lite mer avslappnat kan man säga. Ja, som du var inne på, att en del av kulturen, alltså, man kan uppleva nästan som att folk ljuger, men det handlar ju, som du säger, att de inte vill tappa ansikte lite grann. Så att det blev jag riktigt irriterad på först. Det kändes som att folk inte var, de log och var vänliga, men det kändes som att de inte var helt ärliga liksom. Men det är bara en, det är inte något menat eller oärligt, det är bara en kulturskillnad helt enkelt som man lär sig. Ja.
Kanske vi ska ta och tacka dig, Magnus, för att du ville vara med här, så ska du få gå och ta kväll nu. Ja, trevligt. Tack själva. Vad kul att få titta in lite. Jag vet inte, kan jag se någonting här? Jag vet inte, ser ni någonting på kameran? Ni kanske inte gör det. Ja, det syns. Ja, lite. Så ja. Nej, men då tar jag kväll och sen får ni fortsätta att jobba helt enkelt. Ja, tack ska du ha. Så, ja, tack så mycket. Hej då. Hej, hej. Så där då. Det var väl ungefär det jag hade tänkt att prata om. Så jag börjar känna mig färdig här. Ja, precis. Ja, imorgon också hade jag tänkt.